Hej, jag heter Hasse Gildesten och är kommunstyrelsens ordförande i Storfors kommun. Jag står här nu utanför kommunhuset tillsammans med kommunchef Mats Öhman och personalchef Daniel Bäcking samt kanslichef Oskar Eklöv. Varje år brukar Storfors kommun dela ut tre priser, varav ett av dem är årets prästkrage. Och vad det innefattar lite grann ska nu Daniel Bäcking få berätta om. Årets prästkrage är en god medarbetare som bryr sig om andra människor och som gör det där lilla extra som får oss andra att må bra. Hasse, du kan kanske berätta motiveringen till årets pristagare 2020. Årets prästkrage är en person som ofta får andra att bli varma i hjärtat. Som arbetskamrat ser hon andra och är alltid tillgänglig för att dela med sig av sin kunskap och att svara på frågor. Hon är pedagogisk i att lära ut och kollar gärna en extra gång att allt gått fram. Hon är också drivande bakom att kommunhuset och arbetsplatsen är så fin och välskött. För henne är det självklart att rycka in och se till att kök och entré är välkomnande och fräscht. Hon är dessutom trevlig, glad och hjälpsam och sprider en positiv stämning omkring sig. Med all rätt tycker arbetskamraterna att hon är en person som får alla att må bra. Och med detta så lämnar jag nu över till Oskar Eklöv så att han får gå och hämta pristagaren. Och årets pristagare som 2020 års prästkrage är Marita Sjöberg. Och så Mats. Ja Marita, i normala fall så brukar vi dela ut priser under våran julfest. Men med tanke på rådande situation med pandemin så befinner vi oss här idag då. Och gratulerar dig till årets prästkrage med diplom och blommor och tårta. Du är en juryn, det var ju många tips som kom in. Men man var enig i juryn och ville ge dig det här priset. Så stort grattis Marita Sjöberg. Tack så jättemycket, jag blir jätteöverraskad. Ja, det var ju roligt att min personal fick det här priset. Är det någonting du vill säga till dem som har nominerat dig? Ja, jag har nästan inga ord, men jag är jätteglad. Jag vet inte, jag blev jätteöverraskad. Men ja, jag är ju positiv och så, men det är ju många som är det. Så det är väl inte, det är kanske många som ska ha det här priset. Ja, tack, jättetack. Jag är jätteglad.